Så, vad bra. Varmt välkomna till detta viktiga samtal. Jag heter Willy Silberstein och har i detta nu förvandlat mig från medundertecknare till den debattartikel som är vår utgångspunkt. Jag har förvandlats till en helt oberoende moderator utan vare sig åsikter eller relationer till denna maffiga panel. Och jag tänkte att vi börjar med att ni presenterar bara namn om ni representerar någon organisation. Patrik, vi börjar med dig. Patrik Oksanen. Jag tror inte du är uppdragen regeln. Ska vi se här. Tänk att det alltid är så här. Ja, men det hör till. Mm. Ja, jag vet. Och nu fick jag en tumme upp, så nu verkar ljudet ha kommit också. Ja. Patrik Oksanen heter jag. Jag delar min tid mellan en rad olika saker. Knuten bland annat till Fores, till Tankesmedjan Frivärd, där jag är senior fellow. Och så dyker jag upp lite grann som kolumnist här och där. Och så är jag på Försvarshögskolan. Så jag har ganska många olika hattar att bolla omkring med. Men framförallt så är jag mig själv. Ja, det hoppas vi verkligen. Bra, tack! Ja, jag är också alltid mig själv. Och du är ifall VD för Tankesmedjan Fores. Och du heter Ulrika Schenström. Tack. Ja. Andreas Johansson Heinö. Ibland mig själv, förhoppningsvis. Ikväll jobbar som förläggare på Timbro förlag. Skriver även regelbundet till Dagens Nyheter. Tack. Och Daniel Pohl heter jag, är VD för Stiftelsen Expo. Och kommer väl mest vara det, mer än mig själv, för allas bästa. Ja, vi ska inte vara för mycket oss själva kanske. Bra, men då börjar jag tänkte lägga upp det så att jag ställer några frågor till var och en. Och sen tror jag att jag ganska omgående lämnar över ordet till er. Finns det inga, alltså känner inte, vad pinsamt tyst det blir nu, bara säga något, utan jag har frågor i reserv. Så ni behöver inte vara rädda att det blir pinsamt tyst, okej? Okay? Bra, då börjar vi med dig Patrik. Ja, om du skulle prata med någon som inte har läst artikeln mot förmodan i Aftonbladet, vad är det viktigaste tycker du? Du menar att jag ska köra hisspitchen nu? Ja, exakt. Ja. Du har gått med i 30 sekunder. Han har varit utmärkt med förr. Ja, hisspitchen. Hisspitchen på den här debattartikeln, den handlar om att beskriva att det finns ett symbiotiskt förhållningssätt mellan Sverigedemokraterna och den proryska alternativa mediemiljön. Och det här leder till problem, vilket vi har sett i samband med bland annat koranbränningen utanför Turkiets ambassad. Ja. Och om du skulle underbygga symbiosen mellan SD och proryska intressen, vad pratar vi om då? Ja, vi pratar om till exempel personer som rör sig obehindrat mellan. Vi pratar om att mellan. Mellan SD och den här miljön. Mm. Vi pratar också om att det finns politiker i SD som driver vissa av de här publikationerna också. Och ta något konkret exempel. Ja, konkret exempel så har vi ett regionråd i Dalarna, tidigare riksdagsledamot, kanske inte en helt obekant person som heter Kent Ekeroth, som ligger bakom då Samnytt, som är en av de publikationerna. Vi har en kommunpolitiker i Uppsala. Och Kent Ekeroth, på vilket sätt är han ett exempel på den här symbiosen? Ja, han är ju då förtroendevald för Sverigedemokraterna och ligger bakom då sajten Samnytt, som är en prorysk alternativ mediekanal som eldar på konspirationsteorier, eldar på de här berättelserna kring koranbränningen, pekar ut USA för att ha sprängt Nord Stream, med mera. Ja. Har tidigare haft en chefredaktör som är känd under sin pseudonym Yegor Putilov, som Kent Ekeroth en gång i tiden rekryterade till Sverigedemokraternas riksdagskansli som politisk sekreterare. Ja. Som idag inte får akkreditering till Sveriges riksdag enligt då riksdagsförvaltningen då på grund av sina kontakter med rysk underrättelsetjänst. Och man skulle ju så det är ett exempel. Ja, absolut, tack. Och man skulle ju, om man tänker lite oinitierat, kunna tänka att Sverigedemokraterna är långt på högerkanten, om man förenklar. Och då brukar högerkantspartier och högerkantsmänniskor brukar inte gilla Ryssland. Jag får inte det här gå ihop riktigt. Ja, men det är ju så rysk påverkan funkar. Man får inte riktigt allt ihop det i skallen. Nej. För att den är ju skicklig på att då
hitta sätt att komma in på olika ställen, både till höger och till vänster. Ja. Och i det här högra fallet så har ju då Ryssland jobbat länge från 00-talet och framåt med att då skaffa sig inflytande och påverkan i den europeiska högerpopulistiska rörelsen. Och då blir det ju de här sakerna som min fiendes fiende blir min vän, anti-EU, ja, anti-USA, Putin, det är en tuff kar som står upp för traditionella värderingar, och så vidare och så vidare, som man då bygger det på. Så att det på det sättet det kommer in. Men du har ju helt rätt i att normalt sett så brukar vi tänka så här liksom, ja men Karl den XII, Kungsträdgården pekar ju mot öster och där samlades skinnskallarna. Ja. Så, det kanske inte alltid logik i den här sfären. Nej, och sen har det ju hänt någonting. Det här har Ryssland jobbat aktivt då. Och då har du ju en sån här aktör som Alexander Dugin, som ibland brukar nämnas, högerextremt rysk tänkare, som gifter ihop så att säga europeisk högerextremism med den ryska imperieidén. Ja, och jag kan ju ändå jag kan deklarera att jag ogillar Sverigedemokraterna av hela mitt hjärta, men jag tror inte att de är dumma i huvudet. Man kan ju tycka ändå att är man genomsnittsintelligent, det tillskriver många där, så borde de se igenom det här. Ja, Sverigedemokraterna då, om man ska beskriva det som parti, är ju ett parti som består av olika delar i det här. Du har den proryska delen och många av dem har ju varit då samlade kring det gamla ungdomsförbundet och har blivit utrensade och har försvunnit ut ur partiet. Du hade ju också sådana företrädare som satt i försvarsutskottet som också då har lämnat idag. Och sen har du haft en del av Sverigedemokraterna som är för NATO, och sen har du en, vad man kan kalla för en agnostisk hållning då från Jimmy Åkesson med flera, där ja, liksom vad är gångbart. Och där slutade man se att det var gångbart med Putin, och då närmade man sig Trump från partiledningens sida. Men problemet här är att SD spelar dubbelt med den här alternativa mediemiljön som inte har kapat banden med Ryssland på olika sätt. Och de här som då försvinner, förmodar jag, höger ut från Sverigedemokraterna, en del av dem har väl ändå rimliga relationer med Sverigedemokraterna, att det ändå sker ett meningsutbyte om påverkan, även om de har kastats ut eller lämnat Sverigedemokraterna och är lite längre ut där i högersfären, eller hur? Ja, det vi ser är ju att det finns ju inga vattentäta skott åt det hållet. Tvärtom, du har de här överlappningarna också med personer som rör sig fram och tillbaka, som man kan uppfatta det sömlöst. Här är ju då Daniel Pohl bättre på att liksom göra en mer djupdykning i bedömningen av SD och den alternativa mediemiljön. Men jag ser från mitt perspektiv att det här är någonting som fortgår och snarare liksom har accelererat i takt med att partiet har kommit in i så att säga värmen. Ja. Och här skulle jag säga, här gjorde ju då regeringspartierna, Moderaterna och Liberalerna framförallt, ett strategiskt misstag att de inte satte tryck på SD inför Tidöavtalet att bryta med den här miljön. Ja, vi ska återkomma till det. Men Daniel, känner ingen press, men du ska ju djupdyka nu. Ännu mer än det. Och verkligen nörda. Men vad, alltså, hur oroande är den här rätt omfattande högerinriktningen inom Sverigedemokraterna och kopplingen till Ryssland? Nej, men om man ska försöka sätta det här lite, lägga ut någon slags tidslinje här, så har ju det sverigedemokratiska politiska projektet varit under väldigt lång tid. Från det att de befann sig långt ut i den politiska marginalen, att försöka vinna någon form av åtminstone förtroende inom liksom mainstream-samhället och mainstream, det allmänna liksom, offentliga samtalet. Och det har varit en uppförsbacke, minst sagt. Ett sätt att försöka göra det var ju att man för snart ett decennium sedan lanserade det man kallar nolltolerans mot rasism och extremism. I spåren av det så blev det till och med så att i partiet så uppstod en logik där det fanns personer som liksom letade efter ideologiska avvikare. Man markerade mot de här alternativmedierna. Och det fick liksom ganska många att tro att, men titta här, Sverigedemokraterna, de liksom förändras ju som parti. Mm. Och sen i takt med att de har blivit mer och mer insläppta,
Och i takt med att det politiska samtalet har förskjutits så att de andra partierna antar positioner som Sverigedemokraterna tidigare hade, då måste ju liksom Sverigedemokraterna flytta sig, för de ska ju alltid vara mest extrema. Ja. Och plötsligt så flyttar de sig på en skala där de står plötsligt ganska nära de här aktörerna som de ju tidigare hävdade då att de inte hade något att göra med. Mm. Så ironiskt nog är det så att samtidigt som Ulf Kristersson liksom berömmer Sverigedemokraterna för att de har skärpt till sig, så ser vi att Sverigedemokraterna snarare då knyter an till den här miljön som man ju är sprungen ur. Kan du ge något konkret exempel på det så är det lite mer lättbegripligt förstås? Ja, men jag tycker det är ett ganska bra exempel. Vi har en SD-politiker som jobbar, som tillåts vara liksom aktiv och ledande på en av de här nyhetssajterna. Vi har ytterligare en kommunpolitiker i Uppsala som förvisso inte var så fin i kanten, säg namn. Simon O. Pettersson. Jag tänker att det är inte någon som bara, åh han. Utan, nej, men det blir, ja, det blir lite kött och blod. Ja. Men som under, utan att det var något problem för partiet, var chefredaktör för en sajt som är kopplad, som heter Insikt 24, som ingår i det nätverket som drivs av den före detta sverigedemokraten Erik Almqvist, som verkligen är en anhängare av Putins Ryssland. Aha. Det här var ingenting som skedde för några år sedan. Det här var liksom strax innan valet. Och det är en konsekvens av att partiet inte längre är lika noggranna. Vi ser hur företrädare för partiet idag, för att lugna sina gräsrötter som ju är missnöjda och besvikna, kliver in i en studio som drivs av en liksom Putinälskare och förintelseförnekare och gör intervjuer med Samnytt. En studio som också delas av andra i den här mediamyllan. Och Samnytt är SD bara så. Samnytt är en nyhetssajt som då drivs av Kent Ekeroth. Kort sagt, man har inga problem att kliva in i delar av den miljön. Man går ju inte liksom och tar hand med liksom uttalade nazister. Det har man liksom inget intresse av. Och anledning till att man gör det här, att här finns ju kommunikationskanalen till partiets gräsrötter. Och bland dem, bland de här opinionsbildarna, så är det så att det är inte bara liksom, jag tror vi gör ett misstag om vi tänker att det är Ryssland som liksom har skapat den här situationen, utan i den svenska extremhögern, i delar av Sverigedemokraterna, så finns en sån stark förakt mot det liberala Europa, mot liberalism, att man ser Putin innan kriget som en hjälte. Nu är det mer problematiskt att liksom heja på Putin, det är politiskt självmord, va? Men tillräckligt mycket som en förebild. Någon som vågar liksom visa en annan alternativ väg. Någon som tillsammans med Donald Trump banade väg för liksom en global patriotism istället för globalism. Alltså en fanbärare för idéer som extremhögern gillar. De tycker om det som händer där. De tycker om det. Så det är också en ideologisk position som finns här. Och den får SD på köpet. Ja. Och slutligen, bara för att fatta hur det här funkar. Det finns också företrädare idag i Sverigedemokraterna som sitter, som jag liksom slår vad om. Att inom några år när personer liksom upptäcker att det finns en liksom lite radikalare hållning än SDs officiella hållning. Det ljugs mer av etablerade medier än vad man kanske trodde. De här konspirationsteorierna, kanske det ligger något i. När du väl börjar käka av det, så kommer du till en station där du någonstans inser att men Putin, alltså de säger att han är ett monster, men är han verkligen det? Det ligger liksom i den ideologiska resan. Tror du att det här kommer att äta sig in i ledande positioner även i SD? Ja, absolut. Ja. Alltså det ser vi varje mandatperiod. Personer som är relativt nya i partiet upptäckte det här, och sen så grottar de sig ner i den här myllan, och då står Putin där och ser plötsligt ut som någon som kanske inte är så dum. Du, en fråga. Jag hade egentligen tänkt gå vidare, men jag vill ändå ställa den. Chang Frick, som ju är en central figur i de här diskussionerna, han har ju då ett program i Sverigedemokraternas Samnytt, och samtidigt så betalade han det famösa polistillståndet för Paludans koranbränning. Tycker du att det komprometterar Sverigedemokraterna som parti? Ja. Varför då? För att man har en person som man ju egentligen vet vad han håller på med. Som i så många led och så många gånger på olika sätt har uttryckt sig gillande för Ryssland, där kan Patrik också fylla i, men som har liksom
berömt det ryska valsystemet som har liksom på olika sätt fört fram proryska narrativ och som i det här fallet bidrar till ett politiskt kaos. Mm. Sverigedemokraterna låtsas som att han inte har någonting med dem att göra, men i själva verket så har man plockat in honom precis på det här sättet för att liksom få honom att locka tittare till sitt egna medieprojekt, för här är någon som lockar. Så att det är klart att här det är ett återkommande mönster hur man allierar sig med aktörer som när de blir problematiska så liksom tar man händerna ifrån dem och låtsas som att det här var en engångsföreteelse, det har ingenting med oss att göra och så vidare, trots när det i själva verket är ett mönster av hur man allierar sig med varandra för att vinna väljare, vinna sympatisörer, få plats, få utrymme. Ja. Ulrika Schenström, du tyckte inte att det var jättebra Sveriges Radio att bjuda in Chang Frick till Ekots lördagsintervju som sändes i lördags, en väldigt speciell. Nej, jag tyckte att det var helt obegripligt att låta honom få den här typen av uppmärksamhet. Ja. Jag menar, vi vet en massa saker om honom och då förstår jag inte varför man ger honom plattformen. Dessutom lät han som Donald Trump i en timme. Men det får man väl göra utan att man ska censurera. Så att jo, låta som men Donald jag tycker Trump. Inte att ge just honom det där utrymmet tyckte jag var väldigt konstigt. Vad tyckte du om intervjun då? Jo, jag lyssnade på den och han klarade ju inte den där. Joar klarade inte den intervjun alls tyckte jag. Nej, alltså det var programledaren för Sveriges Radio. Joar Bendjelloul. Ja. Jag tyckte inte han klarade det och han lät till och med anfodd och försökte angripa honom och han lät, precis som vi pratade om tidigare Daniel, han lät verkligen som en 14-åring som precis hade blivit påkommen att sno någonting hemma. Ja. Alltså han lät som en riktig tonåring som inte kunde, som liksom spelade bort journalisten helt och hållet, precis som Donald Trump. Mm. Och Ulrika, du har ju, det vet ju alla, haft en central roll inom Moderaterna och jag vet inte hur mycket kontakter du har nu för tiden, men hur stressade tror du att Kristersson, centrala ledningen i Moderaterna, blir av att Sverigedemokraterna uppvisar såna här exempel på proryska åsikter och så vidare som vi Nej, men jag tror att de blir jättestressade, men det här har jag ju sagt länge. Orsaken till varför vi har den här regeringen handlar ju om makt och inte bara om förändring och förbättring för andra människor. De hade ju ingen plan om de kom in och de har fortfarande ingen plan. Så att de går ju med på kanske vad som helst för att få sitta kvar. Tror att de ändå inser att det här ser rätt märkligt ut i allmänhetens ögon? Det tror jag absolut att de gör. Är de stressade av det? För några måste ju meddela dem. Ja, gör olika, de det? Olika mer säkerhetsklassade departement måste ju informera en del om sakernas tillstånd. Så att det är klart att de måste veta det. För ibland får jag som har jobbat som politisk reporter länge intrycket av att allt för många politiker omger sig med ja-sägare och människor som inte säger som det är ofta utan målar en finare bild för att skona de här utsatta ministrarna och sådär. Kan det inte vara så här också? Nej, inte på den här frågan. Det är helt omöjligt. Helt omöjligt skulle jag säga. Men förklara ändå för mig, eller det kanske är makt då, men Ulf Kristersson som när jag har träffat honom ändå, han har gett intryck av att ha sunda demokratiska värderingar. Alltså är det bara makten som legitimerar för honom att man... Jag tror inte de vågar reta upp SD och därför orkar de inte tjafsa med dem. Nej. Men å andra sidan, jag menar, de är en del av underlaget vilket gör att han som statsminister måste egentligen se till att SD håller koll på sin högersvans. Ja. Jag menar... Riks är ju alltså en del av SDs kommunikationsavdelning. Och jag menar, hur svårt kan det vara att prata med en annan partiledare om att du kanske ska ta hand om din högersvans? Men tror du att Ulf Kristersson, sett som Jimmy Åkesson och talar det klarspråk som du beskriver här? Det är inte säkert att det är de som pratar. Det finns ju hundratals medarbetare. Men ändå runt omkring. I rätt hög position säger... Det hoppas jag. Jag hoppas, men vad tror du? Jag är bara nyfiken. Jag skulle tro det faktiskt. Ja. Tror du att det kommer att leda någon vart? Nej. Varför säger du det? Därför att de bestämmer. Ja. Mm. Och regeringspartierna har gjort kalkylen att utan Sverigedemokraterna är vi inte regeringspartier. Ja, det kan ju du och jag också göra en kalkyl av. Att så är fallet. Det kan ju till och med jag. Ja. Till och med du, Willy. Då är det enkelt kan jag säga. Men alltså, Ulrika, innan vi lämnar dig här i den här delen. Kommer den att sitta mandatperioden ut i regeringen? Ja, det tror jag eftersom de är så pass... maktorienterade. Jag säger inte så, som politiker, om du inte engagerar dig politiskt för att du vill förändra och förbättra för andra människor,
då kommer du aldrig veta vad du gör där, när du väl får makten. Och makten handlar om att engagera sig till exempel SSU för att få bli politisk sakkunnig på Finansdepartementet. Då har man alltså fel drivkraft. Många i den här regeringen har fel drivkraft. De vill bli... Drivkraften kan inte bara handla om att vi måste leda landet, annars gör Socialdemokraterna det. Ja. Och då helt plötsligt sälja sig till ett annat fördelningspolitiskt socialistiskt parti som är populister och nationalister. Ja. Och du, jag förmodar, jag ska inte efterfråga namn och så vidare, men pratar du med folk i regeringskansliet som ser samma sanning som du? Alltså, inga namn, jag lovar. Nej, det hade du inte fått heller. Nej, jag fattar det. Men jo, det är klart att jag gör. Är det, tror du, en liten självande minoritet eller är det bredare? Alltså, det är inte alla som vågar säga som jag gör. Säger nej, rakt det ut. Förstår jag. Det nej. Förstår ju du också. Ja. Mm, många fegisar finns det där ute. Ja. Men jag tror att det finns en alldeles väldigt mycket större gruppering som tycker precis som jag, men som inte vågar göra det därför att det handlar ju om ett jobb. De handlar om försörjning. Ja. Det är ju det som är det tråkiga med den typen av situation, att de inte vågar säga som det för att de blir om jobbet. Ja. Tack så här långt, Ulrika. Andreas, du är också djupt inbegripen i analyser av svensk politik och regeringen och så vidare. Tror du att det bara är, tror du liksom Ulrika, det här handlar bara om makten, de skiter i att de då svärtar ner sig, kan man väl ändå säga, om man ska tolka er rätt, med att ha ett ganska nära samarbete med Sverigedemokraterna? Inte enbart, men det ligger nog mycket i det Ulrika säger. Sen tror jag att olika personer har olika toleranströskel. Jag drog dem här, lite över en kam, jag fattar det. Och jag är kanske inte lika nattsvart i min bild som Ulrika. Menar du? Förlåt, jag ska hålla rätt. Men det är ju sant. Alltså, det var ju ett återkommande argument att vi måste göra det här för att bryta Socialdemokraternas maktinnehav. Det var så man gick in i detta, både internt och mot väljarna också. Och sen har jag varit kritisk i många år till hur man hanterat Sverigedemokraterna, både under isoleringsåren och nu under samarbetsåren. Och jag tycker att det blir precis som det jag varnade för. Men om man inte ska isolera dem och inte ska samarbeta, vad fan ska man göra? Ja, men om man ska isolera så måste man göra det på rätt grunder. Ja. Nu motiverar man det på helt fel sätt. Man motiverar det sakpolitiskt på ett sätt så att man själv sen bytte åsikt. Då hade man inte det argumentet kvar. Då hade man och motiveringen... Då var det ju invandringspolitiken gjorde dem till rasister. Ja. Och sen när man själva tyckte samma sak om invandringspolitiken var man inte själv rasist. Nej. Alltså var inte så det heller. Sen ganska sent innan samarbetet sjösattes så motiverade man det faktiskt med bland annat NATO-frågan och att det var problem med säkerhetspolitiken. Och det var en oerhört lättnad, det tror jag, Moderaterna när SD då svängde om NATO. Ja, det var väl en förutsättning? Det var en förutsättning. Ja. Men man förstod ju inte då att det räckte ju inte att partiet bytte ståndpunkt till att vara medlem i NATO eller inte. Är de också mogna att jobba för detta? Mm. Vad har det för konsekvenser när partiet så tydligt bottnar i en helt annan analys både av svensk politik och av världspolitiken? Mm. Och där vill jag lägga till, håller med helt det som Patrik och Daniel sa tidigare i sina inlägg. Men på din fråga där, att det finns en ologiskt i att vara prorysk från en svensk nationalistisk synpunkt. Det här är ju inte på något sätt unikt för Sverige. Nej. Senast igår kom det ett avslöjande om att det estniska nationalistpartiet i 2019 års valrörelse var infiltrerat av rysk oligarkägd maffiagrupp mer eller mindre. Estland har ju naturligtvis, man kan tänka sig att en estnisk nationalist borde vara antirysk. Ja. Ungern har ju varit Rysslands bästa vän i EU. Ungern har historiska skäl att vara antiryska. Och så vidare, och så vidare. Alltså, andra skäl trumfar den analysen. Ja. Man, precis som Daniel är inne på, det är fiendens fiende, man delar den världsbilden. Det finns i vissa fall också direkt ekonomiska skäl att Ryssland pumpar in pengar med partierna. Det vet vi belagt i till exempel i Frankrike, Österrike. Mm. Det är frågetecken kring andra länder. Det finns många skäl varför man har hamnat så nära, både ideologiska och mer instrumentella skäl. Och när du läser Tidöavtalet, tycker du att det är... Sverige... Det gör jag helst inte igen. Nej, men jag tror att du ändå har gjort det. Ja, en gång. En gång. Vad kan du säga? Alltså, hur stort inflytande utifrån det tycker du att Sverigedemokraterna har fått så här långt? Mycket, mycket stort. Ja. Dels uppfattade det som att Sverigedemokraterna gick från de där förhandlingarna och fick nästan allt de ville. De fick med sig lite om biståndet och lite andra frågor. Det såg man ju också i dokumentären som sändes
i SVT i höstas när man hade filmat när man i SD informerade internt om vad man hade fått ut av det. Och de kunde knappt hålla sig för skratt. Hur bra det hade gått. Ja. Men den stora segern skedde ju före förhandlingarna. När man fick Moderaterna förflytta sig att ta över så mycket av SDs migrationsrättspolitik. Det är den stora förändringen som har skett. Ja. Så att det var så lite att behöva bråka om. Att man kunde gå in i en varelse med Moderater och Kristdemokraterna, som heter den betonade, hur överens man var med Sverigedemokraterna. Det är den stora segern. Och sen utöver det gjorde man en bra tid ur förhandling. Ja. Och har nu dessutom då bundit fast de andra partierna i en principformulering om att man ska vara schyssta mot varandra. Man ska inte kritisera varandra. Mm. Och att man ska slå ner på Johan Persson när han säger internt vad han tycker. Ja. Samtidigt som Sverigedemokraterna dagligen med Björn Söder och andra skriver precis vad de tycker om regeringen. Ja, och agerar fullständigt i opposition. Så att där har du också en asymmetri i relationerna mellan partierna. Så SD har ju än så länge ett mycket, mycket tacksamt utgångsläge. Och till sist, innan vi släpper in er, om det finns frågor här. Andreas, tror du att den här vurmen eller väldigt stora förståelsen för Putin, eller hur man nu vill definiera det, alltså kommer att påverka regeringspolitik? Alltså, det gör den ju redan. Jag tror att det skaver en hel del internt. Jag vet inte. Men när du säger att det gör det redan, vad jag tror det. Jag tror att det klagas och gnisslas mer än vad som når ut. Ja, det kan bygga på en from förhoppning från min sida. Jag tror också att det finns ett läge efter. Alltså, det handlar väldigt mycket om när blir Sveriges NATO-ansökan godkänd? När ger Turkiet med sig? Vad händer då? Hur länge kommer den här frågan vara en levande? Alltså, när vi är förbi det, då minskar lite grann insatserna på SDs agerande. Just nu är det en väldigt kritisk fas. Så det står lite och faller med det också. Ja. Tack. Nu, om det finns frågor. Ja, där. Ja, vi har fått en extra mic. Vad bra. Säg gärna vad ni heter om ni inte tycker att det är jobbigt. Jag heter Hans Jeppsson. Den första reflektionen var att det finns ju trots allt en ganska tydlig förändringsagenda för den här regeringen just när det gäller kriminalpolitik och migrationspolitik. Där har man väl en reformidé, men sen håller jag med Ulrika om att det saknas kanske på andra områden. Men den fråga som jag vill ställa till er, det är, ni talar om de här konstiga media. Alla de här är ju, det är ju internetmedia vi talar om, som har olika namn, Samnytt och allt möjligt. Mm. Men ni diskuterar inte varför finns de? Hur kommer det sig att vi har fått den här floran av konstiga så kallade nyhetsmedia på högerkanten? Mm. Och reflekterar det över ett misslyckande från normala media? Att inte återspegla. Vad är det som gör att människor söker sig dit, läser det dagligen och där man också får de här ryska? Tack, vi fattar. Tack. Daniel. De här medierna har funnits alltid, så länge rörelsen har funnits. För att de är en politisk rörelse som vill förmedla sitt sätt att se på världen. Ja, många gånger ja, för att andra medier drivs. Ja, men för att normala medier formulerar inte sina nyheter utskuret ur ytterhögerns ideologiska lins, för det vore ju inte journalistik. Så därför finns det inte i andra medier. Det är korrekt. De här medierna har funnits alltid. Alltså, du kan gå in i Expos arkiv och öppna en tidning från 60-talet och du hittar högerkonservativa eller högerextrema medier som gör journalistik på exakt samma teman. Men de har väl blivit väldigt duktiga? Ja, de har fått internet. Ja. Vilket gör att de får bättre spridning. Och sen så är det ju så att det finns människor som delar de här värderingarna. Och som tycker att det är bra att vi trycker ner minoriteter. Och som är precis lika rädda som extremhögerns propagandister för att människor med brun hud ska få lika mycket rättigheter och plats i samhället som jag. Så de liksom tillfredsställer ju en opinion som har funnits i Sverige under ganska lång tid. Och som jag tror att de har lyckats
liksom motivera till att få den frågan att bli viktigare för dem i sitt liv och i sitt sätt att se på samhället? För när jag tittar på ytterhögerns media så ser ju inte jag journalistik. Jag ser en berättelse, alltså ett politiskt narrativ som hela tiden matas på. Formulerat på massa olika liksom, sätt, men där det egentligen bara är liksom, stycken i en och samma bok. Men en av frågorna var ju också, jag vet inte om det är du Daniel, men att etablerade media har också ett ansvar här. Man har inte, åtminstone inte för ett antal år sedan, tillräckligt öppet rapporterat om känsliga frågor. Kan det vara en delförklaring till att de här deras egna media... Men de granskar ju inte, utan de sitter ju och pratar. Vi säger att någon sitter aktuellt och pratar med, vi tar nu Jimmy Åkesson, så låter det ju som två debattörer. Det låter som Daniel Suhonen och jag sitter i Aktuellt. Förstår ni? Alltså det är inte Daniel, han ska, den ena ska ju granska, den andra ska svara på frågor. Men det fanns ju en tid då media... är min bild, inte riktigt vågade prata om samband mellan brottslighet och nyanlända och invandring och så vidare. Och att det där, det var ett gott uppsåt, men att det drevs för långt och att det har plöjt vägen för de här internetbaserade media som är rätt populistiska, minst sagt. Det är väl klart att pressetiken har ju aldrig varit statisk. Den har ju alltid varit föränderlig. Jag menar, vi får ju pressetiken för 100 år sedan för att då publicerade media alla detaljer. Det var pigan Stina som gingo ner till Selångersån och dränkte sig för hon var bragd i olycka av drängen Per och hittades flytande och så vidare. Alltså, vi fick ju pressetiken då. Det som de här pressen, eller pressen ska vi inte kalla dem ens för, men de här propagandasajterna gör är ju, det är den typen av så att säga, berätta allting i detalj. När man ställer det då mot att man har haft en period med väldigt återhållsam pressetik. Du ska inte liksom, om det inte är relevant för rapporteringen så berättar man inte om nationalitet, etc. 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 Då är det klart att det har skapats ett propagandautrymme för dem att ta i det här. Sen den andra faktorn då, det är ju liksom hur dyrt och svårt det är att göra någonting som är snyggt och professionellt i media idag jämfört med tidigare. Och då bara som en jämförelse. När jag började på SVT i mitten på 90-talet, då kostade en tv-kamera runt 500 000. Och jag kan lova er att om jag hade berättat för en fotograf att jag kommer att kunna ta bättre videobilder med någonting jag kan ha i fickan, och inte nog med det, den kommer bara kosta några tusen lappar, och dessutom så kommer jag kunna titta på tv på den, lyssna på radio och ha hela min e-post och min kalender i den här kameran. Och dessutom prata i telefon. Då hade jag fått stativet uppkört någonstans. Ja, vi vet inte, det hade man aldrig trott på. Tack. Tack. Men poängen jag kommer till här är att på 90-talet eller 60-talet som Daniel här nämnde, så var det dyrt och svårt att producera ett innehåll som såg snyggt och professionellt ut och distribuera det till en masspublik. Idag kan vem som helst göra jättesnygg tv. Så snygg tv är det. Ja, men alltså, om vi ska vara ärliga. Jag tittar på det. Om du tar i jämförelse. Jo, absolut. Andreas och sen Daniel. Ja, men, kort exempel på att det är mycket myter kring vad man inte fick. Alltså, mitten på 80-talet så sände Jan Geo i Magasinet, hette det på den tiden, ett helt program en kväll om brottsligheten bland romer i Sverige. Det blev jättedebatt. Anmälningar, men det sändes, det granskningen gjordes, problematiken lyftes. Det gjorts återkommande i Sveriges Television, i de stora tidningarna även 90-talet. Så det är intressant att media skulle haft locket på och aldrig berört de där frågorna. Sen kan man kunde just lämna mer, kunde på andra sätt, men det är en myt att det skulle varit så net just att som det sägs. Tack, Daniel. Men bara för att ge en liten, kanske förstå lite vilken funktion de fyller då, de här, är att titta på vem är det som konsumerar dem. Vi gjorde en stor attitydsmätning förra året där vi frågade, fick svar från 4 000 personer, ett massa värderingsfrågor. Det vi bland annat frågade i vilken grad de då tittar på eller läser den här typen av nyhetssajter. Och då kunde vi se att det var egentligen två ganska tydliga grupper. Den ena gruppen var de som i andra sammanhang hade tydligt intoleranta rasistiska värderingar. Det var helt klart så att de var där för att få sin världsbild bekräftad egentligen. Men så fanns det också en annan grupp
som inte alls höll med om samma rasistiska påståenden, men som i mycket högre grad hade låg liksom tilltro till medier och ganska hög grad av konspirationstänkande. Det är möjligt att tänka att du har en grupp som går in på de här sajterna också för att man är nyfiken, eller jag måste se vad den andra sidan också skriver. Mm. Eller att man liksom betraktar då i någon form av liksom post-truth liksom, så tillvaro, att liksom, jag måste ta del av vad alla skriver och rapporterar för att kunna bilda min egen uppfattning. Mm. Så det är de två målgrupperna, och det säger kanske något om vad de fyller för funktion. En annan sak som jag också tycker är lite konstigt, det är när vi skriver den här debattartikeln. Det får en del uppmärksamhet. Men det var inte så mycket troll. Jag trodde det skulle vara troll överallt. Jag var helt panikslagen. Jag tänkte, gud, jag kommer bli helt nerklubbad. Ja. Men de visade sig inte. Ungefär som det känns som så här, någon stänger av och på trollen. Och de stängde av trollen när vi skrev den här debattartikeln. Vi marginaliserade. Det kanske är något som Daniel kan svara på. Ja. Varför? Carl Melin, som var anmäld och som har varit ute i verkligheten och blivit försenad. I kommunfullmäktige. Ja, precis. Välkommen. Carl Melin, du är doktor i statsvetenskap och socialdemokrat. Ja. Din ingång på det här, varför skrev du under den här artikeln? Nej, men jag tycker det är viktiga frågor. Jag tycker att, alltså jag tror Patrik, jag vet ju vad Patrik brukar säga det här, men jag tror jag mycket delar bilden av att vi har en ganska naiv inställning till det här. Alltså vi har, det är klart att det finns väldigt många, och jag tror mycket av förklaringarna till exempel kring varför många unga killar röstade som de gjorde och sånt, är att det finns något konträrt, något annorlunda i de här mediekanalerna. Ungdomsbarometern har gjort en del spännande kring det. Men alltså på någon slags strategisk nivå så är det ju här hybridkrigföring. För Ryssland och den här typen av makter, så är de i krig med västvärlden. Mm. Och de vet att det som gör våra demokratier starka, det är sånt som tillit, respekt för institutioner och sånt. Och det innebär att det är det man vill slå sönder. Mm. Det här som gör att två personer som kanske är inrikespolitiska eller vilka politiska frågor som helst är väldigt långt ifrån varandra. Men man vet ändå att ett handslag gäller. Man vet att om jag förlorar valet, så vet jag att du ger mig en chans att ställa upp i valet om 4 år och så vidare. Det här som liksom är grundläggande i demokratin. Mm. Och det är ju det de vill slå sönder. Det här kittet, den här tilltron. Mm. Och det är väldigt strategiskt. Sen tror jag lite naivt som en del säger att du måste Sverigedemokraterna ta avstånd från det här. Det är lite grann som att säga åt det gamla Folkpartiet att ta avstånd från liberala ledarsidor, eller att säga till socialdemokratin att ta avstånd från LO. Det är en del av infrastrukturen. Det är en del av kärnan. Det går inte att tänka sig SD som ett parti utan de här medierna. Och man kan ju, det blir en väldigt ledande fråga inser jag, men man kan ju ändå se en koppling, SD-koppling till att man betalar polistillstånd för Paludan som påverkar NATO-ansökan. Jomshof säger i riksdagen, han är inte vem som helst i riksdagen nu, vi borde bränna 100 koraner, och det underlättar väl inte heller NATO-processen, så de är ju framgångsrika. Absolut, och jag menar, det är inte alltså vi har ett, det är klart att vänsterpartister och andra har sagt konstiga saker genom åren, men här har du ett parti som i alla fall för alla utom möjligtvis Liberalernas partiledning utgör en del av regeringen. Som har ledande företrädare som de facto saboterar den process som i alla fall statsministern säger är det absolut viktigaste vi har just nu. Mm. Ja. Tack, kul att du är med oss, Carl. Jag har någon ny ut med Micke nu här. Vi har någon ny fråga. Varsågod. Hej, Andreas Miller. Till vardags på Ledarna. Jättespännande diskussion tycker jag. Kristersson använde ju begreppet nyttiga idioter när han skulle kommentera koranbränningen. Men, och jag tror du sa, Willy, förut, de är ju inte dumma SD, men hur många skulle ni säga är nyttiga idioter, och hur många vet faktiskt vad de gör och varför de gör det? Ja. Patrik, ska vi låta dig? Först vill jag bara så här allmänt säga om begreppet nyttig idiot. Det är ju då någon som agerar på ett sånt sätt som de kanske inte förstår att de banar vägen för någonting. Och där, om man ska vara lite generös och lite allmänt så här, så kan vi konstatera att vi kan ju alla hamna i fällan och vara nyttiga idioter. Exakt. För att vi kanske inte tänker oss för, vi kanske delar någonting vi inte borde ha delat, eller tar en konflikt som, på ett fel sätt som saker och ting spinner iväg.
Så att vi kan alla hamna i den fällan. Här är det någonting annat som är i kraft. Och då har du den här utstuderade, planerade symbiosen och det i det här. Jomshof nämndes, men det finns ett klipp på Rikskanal med en intervju med Alexander Bard där, som har setts en 250 000 gånger, där han uppmanar och säger att vi borde bränna mer Koranen i Sverige, som då postades efter påskkravallerna. Mm. Så att det här är någonting man har byggt upp den här saken i den miljön. Och det är klart att då är man någonting mer än bara en, inom citationstecken, en vanlig nyttig idiot som vi alla kan vara. Då har man utstuderat onyttig, om man får skämta om det. Mm. Tack. Någon annan som vill? Ja, Carl? Och sen, vad man kan säga om Chang Frick, det är ingen idiot. Tvärtom är en supersmart person. Sen vet ju han att han... Det är ingen slump att han sätter på sig en Lidl t-shirt och sånt när han är i blåsväder. För då vill han liksom spela på det här att han är en clown och sånt. Men han är jättesmart. Han gör det här helt medvetet. Mm. Daniel? Nej, men jag tror att en sak man ska komma ihåg här och som vi ju inte... men som man ofta glömmer bort när det gäller Sverigedemokraterna, särskilt i den här typen av diskussioner. Och nu fokuserar vi ju förstås på det säkerhetspolitiska perspektivet. Men en anledning till att Richard Jomshof säger... bränner ännu mer koraner. Det är för att han hatar muslimer. Alltså det finns också andra ideologiska avväganden och liksom brinnande idealism bland de här människorna som trumfar svensk säkerhetspolitik. För Richard Jomshof är det viktigare att pissa på Sveriges muslimer än att säkerställa svensk säkerhet. Och det är det man har köpt in sig på hos regeringen. Och så kommer det alltid att vara, för Sverigedemokraternas stora projekt, det är inte att begränsa invandringen, det är att homogenisera nationen. Det är vad det här liksom stora projektet går ut på. Det trumfar. Och det är helt uppenbart att även gjorde det här. Mm. För Rasmus Paludan är det ju likadant. Han hatar islam. Ja. Och det är ju lite lustigt att det är Lohi Koski som har bytt namn. Så jag som är halvfinne. Nu fattar jag inte. Jomshof. Jaha. Han är ju, har ju finska rötter. Jaha, okej. Okay. Ja. Ulrika? Nej, men sen kan man också tänka på när politiker säger saker så pratar man ju till olika grupper också. Jag tror ju han pratade med trollen där. Mm. Ibland kan en liksom, politiker prata och säga konstiga saker, men det kan vara för att personen i fråga pratar med sitt parti. Försöker alltså hantera något internt problem. Eller så är det så att man pratar med väljarna, eller så pratar man med någon annan gruppering, eller man försöker helt enkelt reda upp någonting, och därför blir det väldigt konstigt ibland. Jag tror han pratade till trollen. Ja. Försökte få igång dem. Och där reagerade inte Ulf Kristersson, eller hur? Han sa inget om Jomshofs uttalande. Nej, men de är ju kompisar. Du vet, de har ju gjort upp i Tidöavtalet att de är snälla mot varandra. Det är inte Andreas fel. Du får inte klappa honom på akten. Nej, men det var Andreas som tog upp det. Ja, men du ville säga något, Andreas. Nej, men jag håller helt med Daniel. Och ett exempel är när Jomshof står i Aktuellt och då å ena sidan vill förbjuda flaggbränning och å andra sidan vill tillåta och uppmuntra till koranbränning. Då tycker vi andra att det är ologiskt. Men det är det ju inte från hans utgångspunkt. Nej, det är vi precis. Som applicerar ett liberalt, universellt tänkande. Men från hans perspektiv är det fullt logiskt. För det ena är ju vår symbol, det andra är deras. Och den kampen är central. Mm. Ja, tack. Ni där har varit jättebra att ställa frågan. Är ni här? Kom igen nu. Finns det några frågor? Återigen, ni behöver inte alls. Men är det några frågor där? Ja, där längst ner. Och sen ska du också, som andades in lite högljutt, så jag fattar att du ville. Ja. Ja, Hanna Broberg heter jag. Jag funderar på vad finns det liksom för viktiga försvarsfesten i det här liksom så här förfärligt som det är nu. Och då tänker jag bland annat, jag sätter lite hopp till som gammal moderatväljare för detta får jag säga. Att Gunnar Strömmer ganska tydligt har markerat när det gäller myndighetscheferna och vem som utser dem. Att där är liksom regeringsmakten, där har SD inte med det att göra. Sen vet man inte vad som pågår i bakgrunden. Men vilka andra liksom försvarsverk skulle ni se och som ni uppmuntrar oss att liksom, slåss för? Mm. Vem vill ta den bollen? Ingen. Carl fick micken i handen. Då får du baske med säga något. Nej, men det där är ju lite grann det här dubbelspelet. Det är klart att det är formellt sett rätt att det är regeringen som utser myndighetschefer eller inte ger förnyade förordningar.
så är det ju. Det är ju inte så att det är något samordningskansli. Samtidigt så kan vi ju inte veta i vilken utsträckning man i det här inre kabinettet de facto är de som fattar beslut om vilka generaldirektörer som inte ska få förlängt och vilka som ska fortsätta. Och här försöker vi Sverigedemokraterna, jag tror att hela den här klimatdebatten mellan Liberalerna och Sverigedemokraterna, jag tycker den på mycket sätt känns riggad. Därför att den är bra både för Sverigedemokraterna och för Liberalerna. Mm. Jag tror att det är lite grann så här också, att man riggar sina debatter. För Sverigedemokraterna är det jätteviktigt att fortsätta skicka signalen att man är lite utanför, att man driver på, att man bråkar, att man inte är en del av etablissemanget. Medan det är för Liberalerna till exempel är jätteviktigt att markera att så är det ju. De är ju faktiskt inte med. De är ju inte med på riktigt. Ja. Andreas? Nu ska jag vara lika cynisk. Försöka vara lika cynisk som Ulrika hela tiden. Lycka till. Ja, nej, det går ju inte. Men, alltså väljarna, opinionen. Det här är ju partier som vill bli omvalda om 4 år. Några av dem vill överleva en gång till i riksdagen. Det är klart att de kommer påverkas av hur opinionen utvecklas. Och vad man gör för analys av varför det går dåligt. Och det är klart att det kommer finnas en punkt där om väljarna sviker av rätt skäl, så kommer det sätta en press. Men så länge det ser hyggligt ut i opinionen så tror jag att det kommer vara det viktigaste. Mm. Tack. Nu ska vi se, du vill ställa en fråga. Vänta på micken bara, snäll. Ja, absolut. Varsågod. Tack så mycket, Morgan Finsjö på Expo, som Daniel. En fråga till er som kanske är lite mer insatta i politiken. Först vill jag bara fylla i en grej och instämma i något som ni tog upp, att det kan förefalla paradoxalt att en politisk rörelse som framställer sig då som väldigt patriotisk eller nationalistisk skulle kunna ha, så att säga, kluvna lojalitet eller ibland verka lojala med en främmande makt. Men då som Andreas har varit inne på till exempel, så är det ju så att på den här yttersta högern så har vi partier i hela Europa som framställer sig som patrioter, men kanske till skillnad från, så att säga, traditionella konservativa, där det är viktigt just med liksom flaggan eller kungahuset eller liksom egna historien, så handlar det här om politiska grupperingar som framförallt är lojala till ett knippe värderingar som är auktoritära och reaktionära, och de tenderar att se sig om i sin omvärld och gilla det som speglar deras egna värderingar. Just nu är det Ryssland. Nu när Ryssland och Putin har blivit lite mer impopulär, så kan man till och med se hyllningar till Kina, för att Kina har minsann inte politisk korrekthet eller transpersoner eller vad det nu kan vara. Så jag tror det är viktigt att se till de värderingarna. Har du en fråga? Ja, frågan. Efter, apropå det här som ni skriver i debattartikel om vikten av liksom att bryta. Carl, du var inne på att det inte är så kanske realistiskt att förvänta sig att SD ska bryta med den här miljön. Men efter den här historien med Chang Frick så gick riksdagsledamoten Fredrik Malm, vår kära tidigare kollega en gång i tiden på Expo, vi har gått skilda vägar nu, han sa då i en kommentar till DN att nu måste SD bryta med den här alternativmediamiljön, och jag uppfattar det kanske som ett svar på en fråga som han fick liksom från en journalist på förekommande anledning. Men han gjorde det här utspelet. Han lyfte fram det liksom själv efteråt. Efter det så markerade SD väldigt tydligt att vi tänker inte ta avstånd från Chang Frick. Vi har ingen anledning att göra det. Man markerade sitt stöd för Riks på olika sätt. Sen dess har Kent Ekeroth Samnytt bland annat anlitat i ett uppdrag till en aktivist i Vit maktrörelsen, Anton Stigemark, etc. Och Fredrik Malm har liksom inte följt upp det här. Och jag har inte hört någonting annat från den liberala riksdagsgruppen heller. Och min fråga till er som har lite bättre insyn i de där kretsarna är, så att säga, hur länge kan till exempel den liberala riksdagsgruppen, så att säga, inte göra någonting mer åt att den här sortens incidenter upprepas eller spelas upp gång på gång? Tack. Vem vill blicka in? Jag kan börja. Alltså, ja. Alltså jag, när jag läste det där så tyckte jag det kändes planterat. Att de lät honom gå ut och ta den där bollen. För att annars hade ju någon annan behövt ta den. Och då hade det varit regeringen. Så de tog dem från riksdagsgruppen. Så tror jag. Och jag tror att det ändå var en genuin reaktion från Fredrik Malm. Absolut, men han fick ju gå ut. Så han fick ändå ställa frågan. Ja, jag tror inte att de hade lyckats sätta sig på honom i den. Men vi kan ha lite olika uppfattningar om det. Ja, Carl? Bara om det här med Ryssland, jag tycker vi ska bara koppla tillbaka till den här större. Det här är på riktigt. Ja. Om Donald Trump hade varit president i USA, då hade Ukraina idag varit en ockuperad del av Ryssland. Det spelar liksom roll.
Och vi får liksom inte backa för den här typen av fight. Även om det är jättejobbigt. Mm. Och även om det kommer vara obekvämt för människor som vi i grunden vet inte riktigt gillar det här. Så måste man faktiskt pressa dem och säga att går man liksom i säng med djävulen, rider man på tigern, så brukar det faktiskt bara sluta på ett sätt. Mm. Tack. Här har vi en fråga och där har vi en fråga. Sen tror jag vi ska börja runda av. Men här. Ja, det är så litet rum så det går alldeles utmärkt. Varsågod. Hallå, hej. Jag heter Hans och jag representerar Fritidspolitiken Centerpartiet, Järvas utveckling och lärarvikarie, annars så lever jag på pensionen. Min fråga blir så här, vad är det som gör att ingen kommer på att media, traditionella media, går ut och berättar hur man arbetar? Hur vem arbetar? Ja, människor förstår inte, vet inte, känner inte till hur journalistisk etik, moral... Alltså hur de själva arbetar? Ja, exakt. Okay. För att det skulle ju ta udden av då alla alternativa media, anser jag. Ja. Det var inte mycket till fråga, men det var ändå en åsikt. Tack. Ja, är det någon som fråga, kommentera? Men min bild är väl så här att man gör det runt så här pressfrihetens dag och någon gång per år. Så där. Men det är ju inte... Det är väl egentligen ett medskick till utgivarna att hörni, ni behöver se över grundkommunikationen kring affärsidén här. Och det var ju en fråga, vi är verkligen med ursäkt. Tack. Ja. Ulrika, och sen... Ja. Men de granskar ju inte längre, det är det jag försöker säga jag sa tidigare. Och om man inte har ork att granska och gräva, då blir det ju ingenting sånt. Utan alla springer ju bara på sitt Twitterflöde och sen blir det en nyhet på något sätt. Ja, fast DN idag hade en bra grej. Ja, den var väldigt bra, men det var ju också några som hade läckt någonting där. Ja, men det är väl alltid... Då hade inte den journalisten gjort jobbet ändå. men utan fick det serverat. Nu börjar ni komma loss här. Vi tar några korta frågor till och sen ska... Varsågod. Jag heter Johan Norberg och jag är nyfiken på följande. Om Finland, gud förbjuder, går före Sverige in i NATO till exempel i toppmötet i sommar, vilken dynamik ser ni framför er då just här internt i Sverige? Med anledning av de här frågorna. Kopplat då till partier och... Ja, tack. Om jag börjar bara så där så skulle jag säga att allting beror ju nu på hur stort blir glappet mellan Sverige och Finland. Det är inget stort problem säkerhetspolitiskt eller någonting annat om det blir ett kort glapp. Och vi kan leva med några månader. Men om månaderna börjar bli till ett halvår och halvåret blir till ett år och sen kommer ett år till och sen kommer Donald Trump tillbaka. Ja, det är klart att då har vi ju en liten annan situation än att Sverige och Finland inte synkar på samma vecka utan det är några veckors glitch emellan. Och det är den osäkerheten vi är inne i nu och det är den osäkerheten som också exploateras på olika sätt fram och tillbaka. Och i grunden så handlar det om vad är det Turkiet vill ha ut? Och det är ju ingen slump att de två länder som har mest omfattande ryska relationer som är de som inte har skrivit på Sverige och Finlands NATO-ansökan ännu. Det är Ungern, det är Turkiet. Och jag säger, glöm inte bort Ungern i det här. De har ju liksom lyckats skjuta upp det här utan att få särskilt mycket uppmärksamhet på sig. Men om vi då ponerar ett scenario där det här drar ut på tiden, då är det klart att det här kommer att bli en väldigt stark skavningspunkt och en friktionspunkt. Och, mellan vem? Ja, mellan regeringen och SD, därför att den här händelsen kring turkiska ambassaden, även om det inte är så att säga det som ligger bakom Turkiets stopp, för det finns ju andra intressen i Turkiet och ett större politiskt spel som rör norra Syrien, F-16-flygplan, massa sådär. Så då kommer det bli symbolen för att Sveriges säkerhet står och hänger i luften. Får jag fråga dig, Patrik, litar du helt på SDs omsvängning i NATO-frågan? Vill de verkligen genuint att Sverige ska gå med i NATO, tror jag? Min bild har hela tiden varit att du har en gruppering som är för NATO, den är genuin. Du har en gruppering som är prorysk, den är genuin. Och sen så har du en nihilistisk majoritet som då konstaterar att det som gynnar det, så att säga, det större projektet
det är vägen att gå. Och när man såg att det blev en kostnad att vara för mycket upplevd kompis med Putin, då vände man sig mot Trump. Mm. Om den där ekvationen skulle förändra sig igen, då är det klart att det händer saker i den majoriteten. Och du menar att det kan mycket väl bli en förändring i synen på NATO? Inte på kort sikt. Men återigen då, det här är inte värderings... Det finns ingen värderingsgrund i det, utan det är ett makt cyniskt av ett vägande. Ja. Vad ger oss makt? Vad behöver vi göra i den här situationen? Ja. Nu har vi en fråga här, ja tack. Och sen var det någon mer, tror jag. Just det, Anna Ekström. Och sen ska vi sätta runda av. Ja. Ja, i vilket läge kan regeringens relation med Sverigedemokraterna börja påverka bilden av Sverige som en pålitlig internationell partner för andra länder, framförallt i Europa, NATO och övrigt? Och vi kanske redan är där, att det har påverkat. Ulrika? Men om man tittar på Sverigebilden, vi gjorde en ordentlig genomkörare här och tittade på hur Sverigebilden såg ut i internationell media. Det var en fullkomlig katastrof. Och sen så skrev ju jag naturligtvis en krönika på den. Sen var alla arga igen. Men så att bilden är ju redan satt som är jättedålig. Jag hörde här om morgonen så var det någon som hade varit, jag kommer inte ihåg sammanhanget nu, men P1 morgon, någon var någonstans och rapporterade någonting. Och där man fick frågor hela tiden hur det kunde vara så att Sverige kunde ha fått en sån här regering. Mm. Så bilden är ju redan ganska dålig. Tror du att det påverkar också i praktiken? Jo, men det tror jag, därför att annars hade de inte blivit så arga. Det är ju alltid när man trycker på den där lilla ömma punkten som saker och ting exploderar. Carl? Alltså jag tror att de flesta regeringar i Europa, de är ganska cyniska. De vet liksom att ibland får man regera med knäppisar. Det påverkar liksom imagen och bilden. Däremot så tror jag att om det här till exempel börjar ställa till ordförandeskapet, om det är så att helt plötsligt kan inte ministerrådet fatta beslut om liksom klimatåtgärder och sånt, där det finns en konsensus mellan länderna, därför att liksom den svenska regeringen inte klarar av att liksom hantera detta på hemmaplan. Alltså det är snarare när bilaterala och multilaterala, när Sverige inte längre blir en pålitlig samarbetspart, det är egentligen då som det blir ett pris på riktigt. Nu har vi ett pris ungefär som jag menar Danmark hade liksom för ett antal år sedan kontra muslimska världen och sånt, men det är inte bra. Det är ganska riktigt illa, men det är liksom inte så att Sverige har slutat ses som liksom ett land man kan göra affärer med och samarbeta med. Men vi får ju se nu om regeringen överlever ordförandeskapet. Ja. Tack. Sista frågan, Anna Ekström här. Varsågod. Tack så mycket, Anna Ekström. Jag blev intresserad. Ulrika, du sa förut att det var väldigt lite reaktioner från trollen, som du kallar dem för. Vilka reaktioner har ni fått från icke-troll? Vad har ni fått för reaktioner från etablerade politiska... Ja, alltså de som är med politiska... i den här falangen har varit väldigt nöjda. Ja, men i den andra falangen så tänker jag... Men jag tänker att det är konstigt att de har... Alltid när man är ute och sticker ut hakan i de här trollmiljöerna så är det liksom, man är ju fullkomligt hat, det bara haglar ner. Men helt plötsligt så var det inte så. Men den enda som kan svara på det tror jag är Daniel Pohl. Men vilka reaktioner har ni fått från de etablerade partierna som sitter i regeringen? Har ni fått några svarsartiklar? Har ni fått debatter? Du har tänker ni fått... så? För, ja, nej, men jag tänker på det du sa förut om avsaknaden i valrörelsen av diskussioner om partibidragen. Ja, när jag skrivit andra på artiklar. Samma sätt, på samma sätt så har det faktiskt varit ganska lite diskussion om det här, tycker jag. Ja. Om era artiklar. Ja. Det Daniel, men du blev... Frågan hänvisar istället. Jag blev indragen i det här. Nej, men en förklaring till att man kanske undviker att svara på det här är väl att man bara vill att det här ska försvinna. Liksom. Ja, men det är en mediestrategi, tror jag. Jag brukar det är väldigt liksom, generellt. Man bara låter saker bara... Sen när det gäller troll och sådär så det är alltid svårt att veta. Men jag tror att en bidragande orsak var att det var en omaka konstellation. Som var lite svår att få ihop i huvudet. Så här, vad är det här för någonting nu då? Vad gör de ihop? Vad fan? Så att det var lite svårt. Och därför jag tyckte det var intressant. För jag tror att det är viktigt i de här tiderna. Mm. Att man liksom skakar om lite. Andreas och sen Carl. Nej, men jag tycker att reaktionerna tyvärr tyder på en väldigt stor disciplin. Alltså total tystnad från regeringspartierna och deras hejaklackar. En hel del uppskattning från centerpartister och vänsterut. Och det borde inte vara så. Jag tror inte att det är så folk tycker. Jag tror att det finns många som kanske är mer positiva även högerut. Men disciplinen är stenhård. Att
Man delar eller likar inte någonting offentligt som kritiserar Sverigedemokraterna. Det är för känsligt. Mm. Och det är jättesynd att det har blivit så. Aha. Men jag tycker... Jag skriver ofta texter som... Jag behöver inte skriva ihop med Daniel för att folk ska vara förvirrade var jag står och så, men som över tid liksom har jag fått mer uppskattning från höger och ibland från vänster och sådär. Och fick en påminnelse om Dan, jag skrev positivt om Sami Ibsons avhandling. Jag skrev en recension av den och då var det så här 150 000 interaktioner och alla älskade mig från högerkanten igen. Så att det är otroligt djupa skyttegravar i det här kriget. Och så kan det få vara, va? Men att Sverigedemokraterna i sig har blivit på det sättet och med de skarpa linjerna. Det är... Carl? Alltså det är två exempel. Det är exempel på budskapsdisciplin. Det ena är självklart budskapsdisciplin. När artikeln kommer så har man den här normala avstämningen mellan alla presssekreterare i regeringspartierna och sånt. Och man säger, den här tiger vi ihjäl. Det här är en debatt vi inte vill ha. Ingen säger någonting. Det är inget konstigt. Så fungerar regeringskansliet. Men det visar ju också att ungefär samma budskapsdisciplin har ju de här trollfabrikerna. Det visar ju också hur stor andel av de här trollen det faktiskt är som man kan säga av och på till. Daniel? Ja, då skulle jag vilja göra den här bilden lite mer. För det var vad intressant här var att det var ju faktiskt flera genmälen, eller flera svar rättare sagt, på den här, från de här personerna som delvis nämndes. Vilket jag tycker tyder på att de själva tar sig på väldigt stort allvar. De har hamnat i en situation där de här aktörerna för första gången i liksom modern tid har en realistisk chans att påverka inriktningen för svensk politik. Genom att ha Sverigedemokraterna sida vid regeringen, rakt in i liksom samordningskanslier och fan vad det nu heter, så går det att trycka på, agera som en seriös opinionsbildare, som när det kommer en debattartikel, då ska jag minsann svara. Det går att för första gången se en liksom öppning att om vi kan pusha SD, om vi kan fungera som en opinionsbildande kraft mot Sverigedemokraterna, då kan vi i sin tur påverka svensk politik på riktigt. Mm. Det har aldrig hänt innan. Vi kan se liksom så här personer som är liksom objektivt sett totala losers när det gäller opinionsbildning. Alltså de har talat för en liksom liten kör av övertygade högerextremister som plötsligt liksom reser på ryggen och sitter i podden och pratar som att de liksom har en grandios publik framför sig. För plötsligt så, fan, det jag säger nu, det är typ på riktigt. Vi har lekt innan, men nu är det här faktiskt så att det kanske spelar roll. Det tycker jag är den intressanta förändringen här. Och den tror jag att vi ska ta på väldigt stort allvar. Okej, Patrik. Och bara för att komplicera det som nu Daniel säger så ja, tycker jag då att det där har jag sett förut i reaktion då. Till exempel, jag skrev en krönika i Expressen 2018 där jag nämnde massa av de här aktörerna. Och då bara haglade det replik då från dem. Så att jag skulle snarare säga att det är en del av deras strategi för att bli dels normaliserad i så att säga riktig press, men också att göra det lite jobbigt och besvärligt att nämner man dem så ska det bli jobbigt. Man ska behöva svara på repliker, man ska liksom få stryk tillbaka i sociala medier och sådär. Det är min reflektion där. Och nu får ni inte Daniel svara på det. Jag ger en mening var där jag vill att ni säger, hur tror ni att utvecklingen blir inför valet nästa gång? Kommer Sverigedemokraterna att ha gjort ännu större alltså vad, ja, i någon mening, vad ser ni vid nästa val helt enkelt? Carl, en mening. Men det kommer inte gå på en mening. Jo då. Sverigedemokraterna kommer försöka gå i opposition igen för nästa val. Jag tror inte att M, KD och L kommer ändra strategi förrän de gått på en riktig fet smäll. Mm. Tack, det gick ju utmärkt. Patrik? Informationsmiljön kommer att bli ännu mer förvirrad och sämre fram till nästa val. Bland annat på grund av utvecklingen med artificiell intelligens också som kan användas för sånt här. Ulrika? Ja, men det här är jättejobbigt. Alltså, ja, men okej.
Alltså, nej, måste jag verkligen men säg något istället för att använda tid på ingenting. Ja, men okej, jag tror att han, det kommer bli ungefär som Patrik sa just nu. Det kommer bli jävla tjafs och sen så kommer SD, ja, de kommer inte bråka med SD förrän de har riktigt pajat till det ordentligt. Mm. Tack. Andreas? Alltså, om Sverige blir NATO-medlem i hyfsad tid före valet så är den frågan glömd i valrörelsen. För att så fort svänger det uppfattar jag att det finns inte utrymme för gamla frågor. Och partierna, vill inte prata och partierna om kommer inte vilja det. Så då kommer det vara helt bortglömt och nya frågor kommer stå på agendan. Men jag delar Kalles bedömning att SD kommer försöka maximera sina möjligheter att vara i opposition mot regeringen i en valrörelse också. Mm. Och kanske öppna för S-samarbete. Exakt. Ja, så när är då nästa val? Är väl min fråga. För att om jag vore Sverigedemokraterna så skulle jag sitta och vänta ut rätt läge för att skapa ett kaos och sen varför inte få till ett Tidöavtal 2.0 där man får ännu mer inflytande. SD vill ha makt, de vill ha inflytande och till skillnad för att koppla tillbaka till det du sa inledningsvis så vet de vad de vill. Exakt. Mm. Hörrni, det får bli slutord. Jag tycker vi ger panelen en rejäl applåd. Tack ska ni ha.